God morgon, Big Brother i huset! Nej, skämt åsido så är det ju faktiskt Seven Toddler Challenge här ännu en gång. Och det är ännu en morgon. Och liksom, än så länge så har det varit en hel natt utan mardrömmar. Och det är så här vi vill ha det, okej? Okay? Nu är det så att vi har henne här. Malin, jag vet precis vad alla heter, så är det bara. Hon är jättehungrig, så det är dags för henne att börja sin morgon helt enkelt. Hon kan ju börja med att gå hit. Och sen kan vi så att göra så att mamma får också gå upp. Hon kan börja med att använda den och sen lite se om vi kan dra ut maten själva. För det är så trevligt man kan göra. Det är kakor. Det kanske vi inte ska äta till frukost. Men ja. Malin är i alla fall ledsen bara för att hon är hungrig och inga mardrömmar. Nu är det så här. Att det här kanske blir sista Seven Toddler Challenge-avsnittet. Alltså, vem vet. För om vi kollar här. Så har de här bara 2 dagar kvar. Innan de blir liksom småbarn, heter det va? Barn! De är småbarn nu. Ja, de heter ju toddlers på engelska, ni vet så. Ja. Och så blir de child, om man tänker så på engelska. Och liksom det flyter ju på asbra det här. Och speciellt nu, när jag har haft den turen. Nu kan de sova, eller de sover ju nu, verkar som. Utan mardrömmar. Men det är ingenting som man kan försäkra sig. Jag vet, ni skriver massa bra saker. Jag försökte bli så okoncentrerad, men jag vet inte, det är så många barn hon håller på. Nej, men ni skriver ju massa bra liksom tips och så. Badedags. Tack ska du ha. Nu är du jättesnäll, Saria, och hjälper till här. Till exempel liksom, ja, men om du läser sagor för barnen, men nu är det så här att läsa sagor för 7 stycken ungar kan ju ta liksom 7 timmar eller någonting, jag vet inte. Det kanske tar, nej, det tar väl inte en timme ändå. Du kan gå upp, för du är faktiskt helt utvilad. Så. Och det här är någonting som jag stör mig på. Titta där. Nu har den här ungen gått ut ur sängen. Men mamma Ida här måste liksom komma och lyfta upp henne på något sätt. Det är någonting som händer helt enkelt. Även om det är en bugg. Eller ja. Men så där måste de göra ibland. Och till och med butlen måste komma och göra så. Så jag vet inte. Ja. Vad felet är. Servera frukost har vi. Visserligen brukar butlen också göra det. Ja, jag har faktiskt sett butlen sova en enda gång under alla... Nej, det är trasigt här. Under hela den här tiden har varit där. Och det var när jag körde lite off-cam. Så ja, då sov han. Jag bara, var är butlen någonstans? Jag behöver honom. Varför tänker du på brand? Lägg av, gör inte det. Jag blir jättenervös. Och nu låter, vad heter det? Battlenet heter det inte längre. Overwatch-appen, liksom. För nu är det någon som spelar Overwatch av alla mina kompisar. Som sagt, de växer upp när som helst och allting flyter på. Liksom, butlen är så himla mycket till hjälp. Han hjälper ju till liksom, när det kommer till det här och bada och typ potträna. Och det, jag känner liksom att det enda liksom, challenge som jag har, det är väl att de ska bli bra människor. Eller alltså, det låter ju konstigt. Men att de ska liksom ha de där, de ska lära sig det grundläggande. Så typ, alla kan inte gå på pottan själv än. Och sen så, typ så här, alla har inte lärt sig prata ordentligt än heller. Du ska se, vad sitter du och gör? Är du klar? Ja, det var du. Och du tittar på, och vad gör hon då? Och du ska ut och leka. Försäkta mig att det låter konstigt, men jag åt just världens bästa korvstroganoff. Det var så gott, David. Det gjorde jag, gud vad gott då. Så jag precis ätit, så bara sprang jag till datorn för att spela in. Nej, men du kan ju då... Jo, en grej som jag har försökt ägna mig lite åt, det är faktiskt att uppgradera deras så här tänkarförmåga. Och det är ju den. Och det är för mardrömmar. Så det har kanske en grej nu. Att de flesta är över liksom en level där. Du kan ju gå ut hit också. Så. Så att de liksom... Ja. Åh gud. Ja, men så att de inte får mardrömmar för att de har gått över en viss level av tänkarfärdighet. Grej. Mm. Jag vet exakt hur det här funkar. Du till exempel, vad tänker du göra? Be om bad. Ja, det är jättebra. Nu, han är väldigt sovig. Jag vet inte om det är så här, om man kan vara mer eller mindre sovig av sig. Men han, det känns som att han behöver sova typ hela tiden. Han behöver alltid sova middag, känns som. Men jag tänker att vi får ägna oss åt att ge alla frukost som inte är rutten. Sen så ska vi sätta dem så att de kan liksom förbättra sin tänkarfärdighet. Nu upptäcker Ida här att bara, men de håller på att växa upp alla mina små. Och det har de faktiskt helt rätt i. Vad som jag sa innan? Okej, inte den så. Det var som jag sa innan, de har bara 2 dagar kvar. Och ja,
Så är det bara. Hon, du har helt rätt, Ida. Så är det. Hon bara, åh nej, mina små barn liksom. Vad var det jag tänkte på? Jo, en grej som ett bra tips om ni själva kör den här challengen. Det är då att göra som jag har gjort här. Man sätter sådana här klossar om man vill uppgradera den här tänkarfärdigheten. För att till exempel mardrömmar bland 7 stycken ungar är jättejobbigt. Då sätter man dem så här jättenära varandra på en yta liksom de inte behöver tränga så mycket. Aj! Vad bra, vad som än händer där. Och då så sitter de och pratar med varandra också. Som det är inte någon av dem. Så. Och det är så jättebra för att då, precis, då pratar de med varandra, lär känna varandra, får sociala grejer och lär sig prata och tänka för det. Alltså det är så bra. Så det är ett genidrag av mig, säger jag bara. Du tror jag tror inte du har ätit den. Precis, vad håller vi på med? Jag sa ju att vi skulle återkomma när vi hade satt dem på att göra smarta saker. Tyvärr så tänker jag säga att du inte får prata med dina syskon just nu. Just för att ni ska äta. Och sen kan ni ju göra det. Du till exempel, du gick ut rakt, alltså ut dit. Är du ledsen för det där? Ja. Okej. Då tänker jag att du måste nog också äta, för det har du nog inte gjort. Ta en portion. Alltså det går jättebra nu, känner jag. Undrar om det här är någon mailman. Ja, det är det nog. Han ser ut som att han har något sånt på sig. Nu kommer han ge oss räkningar, tror jag. Annars skulle inte han komma hit. Jo, just det, den grejen måste berätta. Nej, vi fick inga räkningar idag heller. Det var bra. Det här, jag har glömt berätta det. Men jag har lagt in det här huset nu. Så, det finns i galleriet. Och jag heter Kim Power 1. I Origin, i galleriet och sådär. Ni förstår vad jag menar. Och det är ju så, jag har inte gjort det här huset själv. Men jag har ju anpassat det till den här challengen. Så, alltså det var jättesnyggt innan. Men sen har jag byggt om lite. Och... här speciellt har jag bokt om massa. Och sen har jag gjort det jätteanpassat för den här challengen som sagt. Så, ja, så om ni ska köra det här själv så är det liksom... Då är det här ett bra hus. Det har liksom gått bra här sen jag fixade matproblemet här. Ja, och så... om ni ska ladda ner den här så kan ni komma in... Alltså om ni laddar ner den från mig så kan ni komma in till den riktiga skaparen av det huset. Får ni se hur det ser ut från början. Och då var det jättesnyggt. Nu är det så här, oh, precis när jag börjar prata så låter lite grejer här. Jag kollar en grej, och en ganska bra grej. Men gud, jag måste ju, jag kan inte vara i det där rummet, alltså herregud vad det luktar. Nej men, nästan alla ungar kan gå på toa själv nu. Hon, det där är jättebra, så. Hon som springer ut där nu. Hon lärde sig precis. Så liksom nu, hon all done liksom. Just det, jag glömde maten. Jag glömde att hon inte... Men du har något ruttet på dig, men du kan inte placera i världen. Får du gärna göra då, så drar vi ut den här igen och så tar du en portion där. Nej, men det är jättebra, så jag kommer ju absolut hinna liksom. Det är han kvar, tror jag. Och så... Nej, det är nog bara han kvar, tror jag. Som inte kan själv, men han kommer säkert fixa det här när som helst nu. Alltså, butlen, om du kollar riktigt noga. Har mycket att göra här. Eller jag menar, snälla, tack och allt det där. Det var en sak som jag satt och gjorde här nyss. Det var då att mamman, hon skulle lära att prata så här. Hon tryckte så. Åh, nivå 6. Titta vad bra i föräldraskap. Nej, men då tog jag vänlig då. Och sen tog jag här, lära prata. Men de blir sura så fort. Så liksom, det här som jag sa här, det här är en jättebra grej. De kanske inte lär sig prata på lika, alltså på samma sätt, lika bra. Men ändå, de pratar och det räknas väl. Sen så är en sån grej, ta henne där, ja. Här ser ni att hon sitter ju och leker med den där lilla surfplattan. Och då så spelar hon den här. Det där spelar hon, ja. Och det är liksom samma sak. Liksom man ökar tänkarfärdighetsgrejen där. Som den där. Men nu är hon är jättebra på det där. Så nu står det ju bara undersökformer. Så hon är typ, hon är pro på det där nu. Så då kan man göra så här. Alltså alla ungar kan ju ha en iPad och sitta och göra så. Eller alltså, ja, surfplatta, vad det nu är. Och sitta och göra så där. Men då blir det liksom... Det är liksom, de kanske inte blir lika sociala så mot varandra. Utan när de sitter med klossarna, då finns det större chans, har jag upplevt då, att de pratar med varandra. Men de satt och pratar med varandra i alla fall. Och sen så, typ, om man kan ta den här, typ. Att de ska lära, alltså, prata mer. Och då tror jag, alltså större chans att de lär sig prata bättre eftersom att den där pratikonen är där. Det är bara liksom som jag tror. Jag är ju inte
småbarnsexpert i detta spel. Nu fick jag sin dröm uppfylld där genom att få leka med dockorna. Och jag bara, nope, för du ska byta kläder. De där tycker jag är snyggare. Och så tänkte jag, vi kan ju faktiskt gå in och kolla här. Nej, inte den. Men alla har rutten mat på sig. Den kunde jag ställa ut någonstans. Vi ställer den där borta. Mm-hmm. Här, titta. Fantasi. Tänkarfärdigheten hjälper småbarn att få färre raserianfall, och det är bra. Och att klara sig bättre på egen hand. Den minskar trots och hjälper att lösa behov. Tänkarfärdigheten förbättras genom att vara nyfiken eller att leka med bildkort. Ja, jag tänkte om det skulle stå någonting om att men det får mindre mardrömmar, wow. Men nej, men det var liksom de blir bara smartare, så är det bara. Byt kläder, exakt. Sen kan du sätta det här med dina syskon. Och så kan du köra lite former där, så att säga. Varför du ledsen nu? Jaha, den känslan har tagit över. Lysa in. Här sitter hon och tittar på film. Hon är så här ganska ensamvargig av sig, om man säger så. Hon har ju inte den egenskapen, hon har ju så här självständig. Nu är hon glad igen. Ja, det är bra. Så då... Ja, hon föredrar att vara nyfiken och upptäcka saker själv. Det tycker jag är kul. Nu ska vi se, vad hade vi på dig här då? Vi kan ta dig lite mer tänka... Alltså, det är jättebra med... Det tycker jag är godkänt. Alltså, att nu när de växer upp snart och att de kan liksom... De har en så pass hög nivå. Jag tror alla har en jättehög nivå i rörelse. Att de har gått mycket. Men vi kör lite här då. Var det någon som ville komma in nyss, eller? Alltså, spelet blir så stört på mig att hon liksom aldrig är social. Att hon bara är hemma hela tiden. Men jag har ju liksom så att hon gillar det. Alltså, hon vill ju vara bland sina nära och kära. Nu är du ledsen istället. Vad ska jag göra med er? Det går ju liksom för bra för att det ska vara sant. Det här är ju nästan lätt nu. Men sen har jag, vet ni, jag har fått in knycke på det. Just det jag skulle göra var hitta rätt barn. Och sen ska vi titta på vad den här behöver göra. Är du klar med det här nu? Kan du göra... titta. Nu kan nog alla unga gå på pottan själv, tror jag. Alltså, jag är ju pro på det här spelet, så är det bara. Undersök former till och med. Alltså, det är så, de kan fortfarande lära sig mer. Men, du vet. Jag tror att det är väldigt bra. Alltså, att de är rätt så pros på det här med att tänka nu. Kolla här. 14:20 är klockan nu i spelet. Och nu går butlern och lägger sig. Han var uppe hela natten. Han förstör liksom den där grejen. Man kan inte snabbspola på samma sätt när han springer kring uppe på natten. Ja, nu ska han sova i alla fall. Väl förtjänt. Har han städat här inne? Nej, inte direkt. Men vi fixar det. Vet ni vad? Jag tänker faktiskt lämna er här med en cliffhanger. Och det innebär då att de kommer inte växa upp och bli småbarn i detta avsnitt, utan ni får helt enkelt vänta till nästa avsnitt då, som kommer bli sista avsnittet. Och jag lovar att den kommer komma väldigt snart, för jag tänkte att jag ska faktiskt spela in den hej på dig festivalen. Jag ska nog spela in den nu precis efter att jag har sagt hej då till er. Men tack så himla mycket för att ni kollade på den här videon. Som sagt, glöm inte kolla in nästa, sista videon av Seven Toddler Challenge. Skriv jättegärna något fint i kommentaren om ni gillar den här serien, så får ni ha det så bra. Stay strong, jävla power! Hej då!